Spika där, spika där. Ja, jag tycker gå inte där, det är spikar! Jag har ingen mat, så jag skulle kunna ta en stall där, va? Jag lärde mig någon ny... Röd kristall. Fungus. Vet ju vad som händer med röda kristaller, liksom. Ja. Hiku! Uh-oh. Man ser inte ett skit. Bakom dig, Ralle! Bakom dig, Ralle! Bakom dig! Ralle, bakom dig! Lägg av. Akta er nu. Akta er. Åh, oh, herregud. Herregud. Jag är fast igen. Det var halva mitt HP. Kan man gå åt där? Spännande. Fucking gangar honom alltså. Kan vi backa eller? Jag dog. Av vad då? Av att ni går på de där röda fläckarna på marken. Jag gick inte där. Alltså jag var på det. Jävlar vad jag på den. Nu kommer de. Jag slår sylt av honom, tack. Hon dog. Det kommer mer. This potion produces an ill-smelling gas that prevents monster from attacking, also removes unsightly blemishes. Okay. Åh, det är ett smäll. Ja. Noll. Dåligt. Noll ett, Ferroblade. Där fram är det någonting. Oh, nice! Jag fick en potion så jag blev invisible. Ja. Oh. Patrik, det är som den där kilgrejen. Ja. Naja. 3 och 3 kilo alltså. Fucking nice. I should already have one. Och där är 3 och 2. Noll. Vi kan gå där nere när man tittar ner. Har inte till sån här grej. Det är en flaska och en scroll. Tier 4 scroll. Oh shit, akta, akta Jonas. Ja, där är en till sån här sak. Nu kan ju alla ha såna här sköldar. Hur jag dödade den som var bakom dig, Jonas. Sneaky bastards! Nu har jag alla här, vet. Ja, har Kenny en sån här shield också eller? Nej, då har jag inte. Det ligger en här. Rottjävel! Aj! Okej, nu kan vi antingen gå vänster eller höger. Jag upp hjälp igen. Gangad! Gud, där kunde man ramla ner. Okej, så nu ska jag ta en sån här sköld då. Mokudon! Not even close alltså. Where's my Danny? Där nere står ju mobs med issköldar. Här känns det som att vara rätt håll. Ska vi gå ner hit eller? Det står mobs här. Jag går och kollar var det är vid dörren. Vi har ju fortfarande tillbaka. Vi klättrade ju aldrig. Vi klättrade ju liksom aldrig ner. Vi kanske ska gå tillbaka och klättra ner så att vi... Jaha, what the fuck? Fast jag tror inte riktigt vi kan få något mycket bättre här på den här våningen. Det tror jag. Vi har ju fått massor med shield, eller potions och grejer. Ja, det är jag och Henke saknar fortfarande bättre än liksom, såhär armor om man säger så. Ja. Det är det vi inte har än. Okej, heavy slag slår igenom sköldar. Nice. Vad vet du för det? Kista. Det krävs sånt. Potions, jag behöver jag ta fan med en sån här potion och figure alltså. Jag har en unknown potion, ska jag använda. Big boy strength. Let's do it! You feel stony. Oh jävlar vad HP jag fick. Recipe för arcane food. Mm. Den tar jag. Det finns ett recept för iron ration om ni inte har den. Ja, den har jag också. Vad kostar den då? Inte så mycket. Jag fick arcane food igen. Jo men den har jag. Mm. Ja du, recept för den är hur bra som helst.
Det är tier 4 mat. Man kan köpa, jag kan också köpa Arkin food. Ja. Och så tar jag bort en råtta. Aj. Uh-oh. Please, please. Vi vill ju att folk ska få liksom 1 och 5 coins så kan vi köpa nästa upgrade på dem. Frågan är bara liksom, du vet, den är dyrare den här gången. Ska vi springa tillbaka ända dit alltså? Ja, det gör vi. Alright, let's go. Let's go on an adventure! Vad är det såhär? Oh. Spår. Ja, det är någonting annat. Bone matter. Där var en flavor text. Okay. Kanske det redan är där nere utan att vi vet om det. Nej. Får vi lära oss en hårda vägens. Vi vet hoppa över där, hoppa över där. Här kan man ju springa också va? Det var där vi gick förut. Ja, det var det. Där jag trodde det var secret. Åh, kolla! Grabbar där nere! Där borta! Där! Båda av oss tittar och så går det ifrån. Säg någonting! Nej. Jag och Jonas på en gång. Nej. Okej, här kan vi gå ner. Party hard nu alltså. Där fan behöver steg. Kom då. Och här är en sån här Uber-kista. Ja. Där var det spika. Och här var det en kista! Kan vi öppna och se om det blir våran? Mimimimimimi. Ja, det där är inte ert grej. Nej, det där är inte våran. Och du, jag kan inte ta den där. Läger. Akta. Vänta, nej, det här, Henrik tog till oss. Henrik tog den. Ja, men jag byter ju såklart om Jonan. Ja, det ligger gear här bort också. Vad heter din? Den heter Ram's Head. Ja, det är samma sak. Det är samma gear. Ja, det är samma. Ja, det har vi. Nice. Fan, vad fula nu. Okej, det verkar vara den som öppnar skattkistan verkar det vara som får armon, eller? Precis. Ja, verkar som det. Vad sötare den blev, grabbar. Tack. Här är en skattkista till. Ja, ja, men då öppnar jag den. Nu har vi armor, så nu är det bara att öppna bakfritt. Vad fucking ful jag är! Kan du ta min gamla armor, Ralle? Men då också, den är dåligare. Ja, vi kan swappa. Men din är en tier 2, min är en tier 2. Är det här? Du är as. Tier 2 armor, ja. Har vi varit överallt nu? Ja, det verkar som att vi har varit överallt. Men här då? Vi ska klättra upp i stegen här. Men det var där vi kom ifrån, va? Nej. Från början. Det var ju stegen också. Jo. Var det? Jo, det är det. Ja, det var ju där man kunde välja gå ner för stegen eller gå över stocken här. Oh. Jag tror det var Macedon helmeten först, Jonas, vet. Ja, precis. Men det finns Hoplite armor i det här för de här tjocka killarna. Det var därför jag tog dem. Ja, vad fan. Får se. Det ser ju jätteknepigt ut, Jonas. No, jo. Nej, men. Jag och Jenny kör ju helt rätt klass. Ja. Ser ut som så här Inca warrior typ. Jag tror Kenny ser ut att blöda med svapen. Fan vad ful du är, Kenny. Det är så jävla cool. Jag tror vi är mycket snabbare, Jonan, och de är mycket mer HP. Ja, vi kanske har typ, ja, det kanske är något sånt där. Vi kanske dodgear lite bättre.